Att planera en stad, ja, det innebär ju att man måste se på väldigt många olika parametrar. Det kan vara allt från sociala aspekter, trygghet, transporter och kanske framförallt miljöaspekter. Men det är inte allt som är så lätt att analysera och modellera. Till exempel det som är tredimensionellt, hur gör man det? Och hur visualiserar man saker som inte syns i verkligheten? Såsom luftutsläpp, buller och så vidare. Det och lite andra saker ska vi prata om i det här avsnittet. Och vi börjar på Chalmers tekniska högskola i Göteborg där vi finner DTCC, Digital Twin City Center, ett unikt kompetenscenter för tillämpad forskning kring just digitala tvillingar och hur dessa kan användas i planeringen av våra samhällen. Jag heter Anders Logg, jag är professor i beräkningsmatematik på Chalmers och jag är föreståndare för Digital Twin Cities Center på Chalmers. Vi arbetar med digitala tvillingar, och vad är då en digital tvilling för någonting? Jo, en digital tvilling är en modell av ett fysiskt system. Det kan vara en bil, en båt eller en hel stad. Och den här modellen speglar då det här fysiska systemet i realtid och möjliggör två saker. Det ena är analys och det andra är prediktion. Och detta gör att man kan svara på två frågor. Det ena är hur mår systemet idag? Och det andra är hur kan systemet se ut imorgon? Och det är prediktion. Detta gör vi med hjälp av avancerad matematisk modellering och simulering. Och i vårt centrum så har vi medlemmar från ett stort antal aktörer inom digitala tvillingar. Det är både företag, det är akademi och det är svenska kommuner och regioner som är med och tillsammans med oss utforskar hur man på bästa sätt kan använda den här nya tekniken, digitala tvillingar, för att skapa bättre städer och bättre regioner. Jag är då involverad i flera olika projekt som handlar just om hur man kan visualisera det som inte syns i staden med fokus då på olika miljöparametrar. Nu i många projekt så har vi jobbat med hur man kan visualisera buller. Men det kan även handla om luftkvalitet, det kan handla om sociala konsekvenser, påverkan på människor. I våra bullerprojekt så jobbar vi med forskare från teknisk akustik. Och där ingår just, förutom visualisering, även auralisering av buller. Det vill säga man beräknar hur bullret kommer att låta helt enkelt. Och så lägger man på det till visualiseringen helt enkelt för att skapa ökad förståelse för informationen. Den galopperande förändringen av jordens klimat påverkar våra samhällen i allt högre utsträckning. För att som en av 100 städer i Europa kunna ställa om till en klimatneutral stad och samtidigt anpassa staden till nya förutsättningar kan analyser och visualisering i den digitala tvillingen ge oss en bild av hur en framtida klimatneutral stad kan se ut och fungera. Den kan också hjälpa oss i planeringen av de anpassningar vi måste göra i staden på grund av det förändrade klimatet. Lisa Ekström heter jag. Jag arbetar på Stadsbyggnadskontoret som klimatstrateg. Utmaningarna i staden ökar i samband med att vi förtätar. Vi får allt större krav på hur vi ska hantera vatten och klimatförändringarna kommer påverka oss allt mer. Så behöver vi kunna veta vad det är vi gör och varför och vilka konsekvenser det ger när vi gör olika val i stadsplaneringen. Och med hjälp av den digitala tvillingen så har vi möjlighet att dels simulera vad det är som händer när man utvecklar staden på olika sätt och dels visualisera så att man tydligt kan se konsekvenserna av de olika val som man gör. Och till exempel här vid Gustav Adolfs torg så kan vi förvänta oss i framtiden att vi ser ökade vattennivåer i kanalen och som skulle kunna påverka att det översvämmas över torget. Och då behöver vi veta vad är det vi kan göra och hur kan vi göra på bästa sätt för att minska översvämningsriskerna. Den moderna staden är som en myrstack. Ett myller av människor och fordon med olika mål. Det stora behovet av förflyttningar och transporter är kanske också just det som mest kännetecknar en stad. Men hur kan dessa rörelser beskrivas så att vi sedan kan samordna dem och göra dem mer effektiva och miljövänliga? Och hur kan vi använda stadens gaturum på ett bättre och mer flexibelt sätt? Även här kommer den digitala tvillingen in som ett användbart verktyg.
Den digitala tvillingen kan ge oss möjligheter att titta på staden ur olika perspektiv. Och ett av dem är att simulera framtida delar i staden. Och till exempel trafikdata om både bilar och cykel kan vi då använda och se hur det kommer att se ut i framtiden. Förutom att använda Virtuella Göteborg för att visualisera det vi bygger så jobbar vi parallellt med att digitalisera våra anläggningar på trafikkontoret. Och då jobbar vi med att öka kvaliteten på datan som vi har om anläggningar och standardisera den. Och våra anläggningar är ju till exempel över 450 broar. Vi har över 800 kilometer cykelbana, över 100 000 belysningsarmaturer och också vår spårbana. Allt detta kan vi visa i vår digitala tvilling. En digital tvilling av en stad kan som sagt användas på väldigt många olika sätt. Men hur går det då egentligen till att skapa en digital tvilling? Ja, det ska vi ta reda på i nästa avsnitt om Virtuella Göteborg.